Felicia! Varför inte bära den upp och ner? Alltså jag kan inte längta. Men du är så duktig så det är sjukt. Jag känner mig väldigt duktig. Knäpper du korten, filmar du? Jag filmar, jag ska lägga upp på bloggen! Du filmar inte när jag är så duktig, kan inte trappa va? Jo, lite grann i slutet! Lite grann i slutet! Fan, Frida. Kolla min heta cykel. Sen kom det busken. Men seriöst, jag satt så här. Ja. Alltså det kommer inte cykla, vet du? Kursen skulle du säkert passa in där jättebra. Vi cyklar till fotbollsplan. Vad händer då? Ingen konstigt alls. Alltså jag ska hålla! Emma! Hejsan! Ja? Ja, snälla gör det, då får jag lite filmning på dig. Men Felicia, vad bra när du cyklar till fotbollsplan. Ja, men vi cyklar till fotbollsplan. Ja, just det. Du, hon var sämst. Hon skulle cykla på en stig. Ja. Där var det massa stenar där. Hon var cyklade så asakta. Då hade hon fått typ dö. Hon var cyklade så här så vägen, den var typ så här rak. Och hon cyklade typ så här. Och sen så hon bara, det här gick ju jättebra. Så cyklade hon rätt in i en buske och sa det. Hon bara, det här gick ju jättebra, dusch. Den var fin där. Oj! Jag håller på att... Ja, men nu pausar jag det här, för nu får jag slut på batteri. Hej då, puss puss!